Tjena! Hej, jag är Timmy Bertilsson från Central Flockar, Sucker och Nya Sorté. Nu ska jag göra en kort video nu. Det är precis idag är söndag datum 4 juni idag. Just det. För imorgon på måndag ska jag ska jag åka till Gröna Lund till också. Och jag vill så jättegärna prenumerera nu och med mig. Sök, ja just det, och till Läka. Och det finns jättemycket flera vänner till också. Ni vill göra, ja. Och... och gå vidare på min studio nu så ni kan hjälpa er så. Och skriv kommentera till mig, studio till mig. Det ni vill göra, ja. Vi ses där på video till på måndags videokanal, just det. Missa inte det, nytt klipp också. Ja, nu kör vi. Tja, puss och ett till. Jag har det bra, fin söndag kväll alla på nu. Ja, sök på mig, min namn. Så, Timmy Bertilsson från Sättedal Vlock. Vlock, Sjuka och Nya Sorté. Just det, tja, puss. Jag älskar dig och tjejen Matilda istället. Ja, för mig och Matilda som valde bestämt själv nu. Ja, det är bra. Puss och kram. Hej. Så är det. Tyvärr. Så. Gör inte det mer. Just det. Nu hon har bestämt sen nu. Direkt. Ja. Jag också. Så, jag håller på att finna ett ljud. You're dead.